Välkommen till Täby Centrums Maten och bordet. Här ska jag under flera dagar presentera olika dukningar som kan vara inspiration till sommarens olika fester. Det lilla för familjen eller det stora utomhuskalaset. Jag heter Helena Lyth och jag jobbar som inspiratör och kreatör och är lite besatt av olika dukningar. Så det här är så kul. Jag hoppas du var med på den här inspirationsresan. En av de största festerna på sommaren är ju midsommar. En härlig svensk midsommar där det självklart är fint väder. Då dukar vi upp utomhus. Och jag har fått den stora glädjen att gå runt i Täby centrum och hitta jättehärliga saker som passar det härliga sommarbordet. Den klassiska midsommarmåltiden börjar ju såklart med sillen för att sen gå över till grillen. Och hos Täby centrums alla butiker så finner du för båda dera. Är du en sån som vill lägga in egen sill, ja, då har du såklart sillburkarna att lägga in i och sen servera ut, för de är ju jättevackra. Och sen så vill jag ha alla de här riktigt bra grillverktygen, och då har du också med härliga skärbrädor som du kan lägga upp grillen på och servera från. Till den här dukningen har jag tagit lite inspiration av det traditionella och som kanske folklormönster, precis som det här porslinet. Det har liksom de röda blommorna, de gröna bladen och den blåa mönstret. Och det har jag plockat upp mycket i dukningen här. De blåa vaserna och röda detaljerna. Och någonting som händer på sommaren i Sverige är att det blåser en del. Så att jag skulle vilja tipsa om att ha ljus i höga vaser och skålar och i såna här ljuskoppar. Då kanske det inte blåser ut lika mycket. Vid en sommardukning vill man gärna att det ska kännas lättsamt. Och det ska vara enkelt för dig också som arrangerar festen. Så ett väldigt enkelt tips är att du tar en kökshandduk och gör en knut och lägger på tallriken. Det ser lite mer ordnat ut och ett enkelt lifehack för dig. Någonting som jag tycker alltid gör en dukning mer intressant är att man blandar olika material. Vi har ju glas och porslin och bestick och metall. Så att det är träbestick på köttknivarna. Men sen också att du får in korg i dukningen. Det gör att det blir genast lite mer ombonat och intressant. Gästen känner sig alltid mer avslappnad om den kan få krydda upp sin mat själv också. Så ett tips är att ha mycket av såna här både dekorativa och goda olivoljor och kryddor och kvarnar och annat. Så att dina gäster kan få krydda sin mat själva. Genom att investera i bra saker till det dukade bordet så kan du använda ditt vardagsporslin även till fest. Genom att använda blommor och färger som då gör det till en midsommarfest till exempel. Jag hoppas du blev inspirerad och nu kommer få många härliga sommarfester. Jag tänker i alla fall ta den här tårtan från Balders bröd och ha kalas. Glad sommar!